Och ska jag lösa den här ekvationen. Så 350 000 multiplicerat med 0,85 upphöjt till T är lika med 210 000. Sådär. Dividerar båda sidorna med 350 000. Så vad är 210 000 delat med 350 000. Det är 0,6. Så Jag har då 0,85 upphöjt till t är lika med 0,6. Och då då får jag då För att få nytt så får jag logaritmera båda sidor. Så får jag att t multiplicerat med logaritmen 0,85 är lika med logaritmen på 0,6. Dividerar med logaritmen på 0,85 på båda sidor så får jag att t är lika med kvoten lg 0,6 delat med lg 0,85 log 0,6 delat med log 0,85 och då får jag det till 3,14. Så, Så det här är ju då alltså vi skriver bara år här på slutet. År. Ska jag svara exakt så är det sådär många år det tar innan priset går ner då till 210 000 Ska jag svara som ett närmevärde då T är ungefär lika med. Då får jag det till 3,1 år. Sådär. Eller jag kanske också ska avrunda det till 3 år. Det kan man välja lite grann beroende på hur uppgiften är formulerad och så där.